Leböb. Akta rutorna. Wedgie där. Why can't you see me? Jag fick att sängen brakar snart. Ja, jag vet det. Nem. Var det ditt jävla kalsonggrepp? Vad Jonsson? Wow. Akta boxen. Det ballar ur. Akta tvn allt. Lampan för paja i alla fall. Kolla, filma här då. Filma, du måste filma. Bob, har du kommentar? Akta lampan. Good game. I read it. Priceless. Nu chillar vi. Ja, det är lite för hårt nu. Nu lugnar vi. Lugnar killar. Nu lugnar vi. Ja, var snälla mot varandra. Har du sett Glenns höger kind eller? Fast det kan inte vara jag. Vad fan hände där? Det är inte jag.